Kan man vara muslim och del av den svenska nationen? Ja, om man har en väldigt, väldigt moderat tolkning av Koranen som ligger väldigt långt ifrån Koranens bokstavliga innehåll. Mm. Vi ska lyssna på en bit av ett tal som en av dina partikamrater, en riksdagsledamot, Kent Ekeroth, höll. Och det handlar just om muslimer. Jag tänker mig. Och den demografiska utvecklingen resulterar i muslimska enklaver som Rosengård. Eller städer som Rotterdam, som numera har muslimsk borgmästare på grund av deras höga andel muslimska befolkningarna. Mohammed är det mest populära namnet i åtskilliga västerländska städer. Och 40% av grundskoleeleverna i Antwerpen är muslimer. Malmö ligger förmodligen inte alls långt efter det. Och när de blir fler till antalet så börjar politiker också ta hänsyn till dem. Så sa Kent Ekeroth. Är muslimer ett problem, undrar jag när jag hör honom i det här talet? Inte muslimer i stort, men människor som bokstavstolkar Koranen och har en fundamentalistisk tolkning av Koranen är ett problem. Mm. Och det är också ett problem att vi idag inte vet hur stor andel... Men så säger han inte. Han säger muslimer hela tiden här. Ja, jag tycker att man ska nyansera sig betydligt mer än så, och det har jag också påtalat för Kent flera tillfällen i den här diskussionen. Fast du var där och lyssnade på det här talet. Du stod upp och applåderade efteråt. Det är ett antal år sedan det här talet var. Ja, du stod upp och applåderade. Ja, jag stod upp och applåderade, absolut. Det var mycket saker i det här talet, så inte bara det här korta klippet som, nej, men det var som väldigt, jag tog SVT och visat i 20 tillfällen. Ja, just det, fast det handlade väldigt mycket om muslimer. Däremot har jag sagt säkert vid 100 tillfällen att jag tycker att det är viktigt att man nyanserar sig, att man gör skillnad på de fundamentalistiska delarna av islam och de mer moderata. Men jag tycker också att det är ett problem att vi vet inte idag vilken av de här som utgör en majoritet. Får jag fråga dig om en annan sak bara? För han talar om Rotterdam där en muslim har blivit borgmästare, säger han. Är det ett problem när en muslim blir borgmästare? Återigen, inte om det är så att den här personen ställer upp på västerländska grundvärderingar som jämställdhet mellan könen, demokrati, åtskillnad mellan kyrka och stat och så vidare. Men om man inte gör det, om man bokstavstolkar innehållet i Koranen, då skulle jag se det som ett problem att man har en borgmästare med fundamentalistiska våldsbejakande idéer i en av Europas största städer. Han lyfter fram det här som ett problem då. Den han talar om här, har vi tagit reda på, det är Ahmed Abu Taleb som är borgmästare i Rotterdam, mycket riktigt. Han tog bland annat oerhört stark ställning för yttrandefrihet efter Charlie Hebdo-attentatet. Han är fortfarande borgmästare där. Ändå verkar det bara vara det faktum att han är muslim som intresserar Kent Ekeroth och Sverigedemokraterna. Men det kanske skulle vara bättre att bjuda in Kent Ekeroth och prata med Kent Ekeroth om vad Kent Ekeroth har sagt och vad han menar. Det jag har sagt och som jag har varit väldigt tydlig med är att man ska göra skillnad på den bokstavstroende tolkningen av Koranen och de som är mer västanpassade moderata. Men jag vill väldigt gärna veta, och ganska snart också, hur stor andel som tillhör den ena respektive den andra gruppen. Därför att om det är så att vi har en väldigt starkt, via en okontrollerad invandring, växande minoritet som inte ställer sig bakom demokratiska värderingar, inte ställer sig bakom jämställdhet mellan könen, inte ställer sig bakom den svenska djurskyddslagstiftningen med mera, så är det ett jättestort problem. I just det här fallet med Ahmed Abu Taleb hade han ju kunnat kontrollera det möjligen. Var han stod någonstans? Ja, återigen, det hade han säkert kunnat göra. Den diskussionen tycker jag att du ska bjuda in Kent Ekeroth. Men hur ser du som partiledare på att han lyfter fram en min sån person som och pekar på det som ett problem att han är muslim och borgmästare och du själv står upp och applåderar åt det här? Ja, min syn som jag har uttryckt tidigare är att jag tycker att man ska vara nyanserad när man diskuterar de här sakerna. Man ska inte dra alla över en kam, vare sig när man pratar om invandrare i stort eller när man pratar om muslimer. Det är väldigt viktigt. Sen så ibland så är det ju alla politiker, alla människor generaliserar vissa avseenden. Men vissa frågor är mer känsliga än andra. Och jag tycker att vi skulle kunna bli bättre på att nyansera oss när vi pratar om de här frågorna. För man undrar ju återigen, jag återkommer till det här med den här gemenskapen och samhörigheten som ni säger er vilja ha i det svenska samhället. Mm. När man hör det här, bidrar sådana här uttalanden till att också muslimerna i Sverige känner den där gemenskapen? Det kan jag inte svara på. Jag tror att det är viktigt. Jag tänker inte spekulera i vad muslimer tycker och känner och inte. Utan jag tror att det är viktigt att man är nyanserad. Men jag tycker också att det är viktigt att vi inte anpassar det svenska samhället efter fundamentalistiska tolkningar av Koranen. Vilket jag tyvärr ser vissa tecken på. Och jag tycker också att det är viktigt att vi... Vem i det politiska systemet tycker att vi ska anpassa det svenska samhället till fundamentalistiska tolkningar av Koranen? Det tycker jag att man har gjort i ett antal viktiga symbolfrågor. Vi tar de här, till exempel handskakningsdomarna som var aktuella. Säger någon i det politiska systemet som tycker att det är en bra idé att anpassa det svenska samhället till? De kanske inte står upp och säger det, men de har ju försvarat den lagstiftningen som gör det möjligt till exempel för en man som betraktar en icke-muslimsk kvinna som oren och vägrar skaka hand med henne att komma undan med det och till och med få skadestånd om man sägs upp på grund av att man agerar på det här sättet. Den lagstiftningen har man försvarat. Vi har lagt
motioner i riksdagen vid upprepade tillfällen om att den här typen av saker måste vi ta bort. Vi måste stå upp för våra grundvärderingar när det handlar om jämställdhet, demokrati, djurskydd, åtskillnad mellan kyrka och stat och en massa andra saker.